matchen mot Blåvitt, åttondelsfinal. Ni vann med 3-0. Vad tycker du om den matchen? Ja, jag tycker vi rullade bra fotboll och hade tålamod. Och vi gjorde vad som krävdes, vinst med 3-0. Den matchen tog er hela vägen till kvartsfinal och där ni mötte Gais nyligen och vann med 1-0 där. Martin, du är målskytt. Beskriv ditt mål. Ja, jag fick en passning från Dino på vänsterkanten. Så vände jag upp och drog jag på skott. På, och så turligt kom det nu. Matchen i sig var ingen höjdare spelmässigt. Vad tror ni kan förbättra till nästa match? Vi måste ha mer tålamod som värde mot IFK. Och vi måste tagga till ordentligt. Det var dålig koncentration på uppvärmningen. Och det straffar sig ute på planen. Så det måste vi förbättra. Nu såg vi att IFK förlorade ÖIS i sin kvartsfinal på straffar. Vad tycker du om motståndet ÖIS nu på onsdag? Man ska inte säga för mycket egentligen. Vi får inte underskatta dem som Blåvitt gjorde och förlora på straffar. Så det, varje match är en ny match och man vet aldrig vad det är för motstånd. Vad tror du resultatet blir på onsdag? Svårt att säga, men 3-1 till oss. Heja till Martin Sanjärnsjö och spela i sin spacka P96. Glöm inte att gå in och kolla på rudialvarado.com.